Hej och välkomna till första avsnittet under 2015 av den här serien. Wow, that's cool. Om jag nu fortfarande har räknat rätt, det vet jag fortfarande inte. Men det har jag nog. So, this is where you've been. How's things been going, you know? I was just checking out Pokemon around here to help with my dad's research. He says that a long, long time ago, nature used to be way more diverse, and there were lots more kinds of Pokemon, too. My dad and I want to learn more about those Pokemon from the past, you know? That's why we do field work. And this journey has really helped. I've met a lot of Pokemon on my way here and learned about them, too. Which reminds me, come on. It's the first time we've met in ages, so let's have a battle. Show me what you and your team have accomplished on your journey, Grotlana. Jag ska knulla dig i röven. Det kommer inte kännas så skönt. Eller? Du kanske... Ja, det finns folk som gillar det. Jag ska inte säga så. Jag hade nog tyckt att det gjorde ont i alla fall. Fan. Hej och välkomna. Det här började ju bra. Jag skulle ha helat innan kanske, men... Vem orkar med sånt? Vi kör på en force palm. Det kanske gör ont att slå på magma, men vi får helt enkelt se. Ja, det gick ju helt okej. Okay. Faktiskt, vi fortsätter på det. Ember. Timber. Ember. Oj, om den gör en till ember på mig så kommer jag kanske dö. Men, eller? Nej, jag tror att jag kommer ha typ något liv kvar. Vi får helt enkelt hoppas på att... Oj, den gjorde inte ens Ember. Så då dör Slugma. Men vi bör nog byta ut Mackan nu. Eller vad tycker ni liksom? Mackan börjar ju bli jätteskadad. Så det är inte bra. Det är dags för mig att byta ut dig. Så vad ska vi ta nu? Wailmer. Vi tar ju elektriken då antar jag. Eller var det Wailmer? Jag tyckte det stod det. Kommer inte ihåg. Elektriken, det är du som kan mörda Wailmer. Du klarar elektriken, jag tror fan på dig. Spark, kommer den ens att skada? Ja då. Ta spark. Whirlpool. Vad händer då? Skada mig. Ja, det är ju taskigt. Snälla dö. Ja, det är helt okej gick det ändå. Men jag kommer typ dö snart. Jag kommer dö om jag inte healar mig själv. Så vi kör en potion. Potion på dig. Bra. Bra elektriken. Hoppas du gör någon ful attack nu. Rollout. Ja, det är ju inte skönt. Fast, ja. Första gången är ju... Ja. Oh, paralyzed också. Det är ju bra. Fortfarande trapped in that fuckface. Men den kan inte göra någon annan attack än rollout nu. Så vi kör på spark. Jag antar att det bara är en kvar spark. Ja, en till spark så är... Bra, den kan inte ens fortsätta sin rollout. Det är ju bra. Okej, okay. Spark, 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 spark. Spark, spark, fort. Först, snälla. Ja, bra. Jävligt bra jobbat, elektriken. Jag är stolt över min elektriker, alltså. Jävligt bra jobbat. Det är bra. Pokémon fortfarande... Okej, okay, det där ser ut som en gräspokémon. Jag har väl ingen firefuck. Jag tar Grytler. Jag litar på Grytler. Den har ju ändå mud... Det är väl bra mot fire. Eller fire. Just det var ju gräs som jag skulle köra mot. Men det här blir bra. Jag tror på det här. Rock Tomb. Kanske. Men så får den attackera först såklart. Det är ju inte roligt. Men det... Ja. Helt okej, mannen. Bara den inte gör någon jävla gräsattack på mig så är jag glad. Mega Drain så gör den det. Shit, pommes! Kuken. Jaha. Då får vi säga goodbye till Grytler då. Grytler, du var som en... Som en ljus... Ett ljus i mörkret för mig. Kom igen nu, teamet. Vi måste bara klara den här jäveln så är det lugnt sen. Status restore. Vad ska vi ta? Vi måste ju ta lite antidote på Felicia. För att Felicia kanske kan fixa detta. Quick attack. Håll ut, Vilma. Bra. Bra. Då kan vi heala. Potion. Vad är Oranberry för något? 10 HP. Fast det är ändå bara om man håller den under battle.
Okej, vi måste hila Felicia en gång till. Och så överlever du, Vilma. Bra. Bag. Så kör vi en till potion. Så. Nu är Felicia fit for fight i alla fall. Felicia skulle kunna klara det. Och så dör Vilma också. Men det trodde jag att hon skulle göra. Tyvärr. Mackan skulle kanske kunna klara det också för sig. Fast Mackan har jättelite liv och jag har inga, jag slösat alla mina potions. Men jag satsar nog på Felicia eftersom att hon är högst level. Det kanske är dumt. Vad vet jag. Men gotta do this. Electric terrain. Pokémon underground no longer fall asleep. Det har jag inte någon användning för. Electroball, är det något snackt? Okej, I don't fucking know. Thunder Wave tycker jag att vi kör på i alla fall. Så att den blir paralyzed. Bra, quick attack skadade typ ingenting nästan. Bra, nu kanske den inte skadar hela tiden i alla fall. Okej, this is going to be hard. Vi kör på Electroball antar jag. Testa Electroball. Kom igen. Electroball. Dö. Ja, det var helt okej. Mega Drain, så får vi hoppas att det var... Fuck, ska den alltid använda Mega Drain? Okej, jag får hoppas på det bästa nu. Att inte några fler dör. Alltså, jag är fett nervös. Jag hatar när det här händer i Nuzlocke. Att det kommer till ett jobbigt ställe så här. Kom igen, Electroball igen. Bra, hoppas den inte gör Mega Drain. Mega Drain gör den, men jag dör nog inte. Det sa jag för mycket helt enkelt. Ja, hej då Pikachu. Eller Felicia. Ja. What to do now? Mackan. Alltså jag är så jävla låg nu. Kuken. Allt är sämst. Ja. Force Palm. I guess. Och så dör den. Inte. Force Palm. Ja! Bra! Mackan kan man alltid lita på. Åh. Oh. Skönt. Level 19 också. Det är bra. Bra. Alldeles för många dog den här episoden känner jag. Should the move be deleted and replaced with knockoff? Vi ska se. Vad är knockoff ens? Det är ju så släppt och stör. Det låter ju sämst. Vad är fake out för någonting? An attack that hits first and makes the target flinch. Det kanske kan vara okej. Vi kanske ska ta bort sand attack förresten. Jag kommer aldrig använda sån här sand attack. Även om jag skulle behöva det skulle jag aldrig ens trycka på sand attack för jag tycker att den är äcklig. Våranat level 17. Har jag bara två Pokémon kvar? Nej, jag tror att jag har tre. Elektriken, Våranat och Mackan. Okej, Våranat får en till Morning Sun. Vad är det? Det låter bra. The user resources. The amount of HP regain varies with the weather. Okej, det kanske vi ska ha. Fast jag vet inte vad vi skulle ta bort. Det är bara det. Vi tar inte bort någonting. Skitsamma. Nej. Keep old moves, motherfucker. Ja, alla blev en högre level i alla fall. Det är ju skönt. Odor Sleuth. Vad betyder det? Enables a ghost to... Fuck that. Jag vill inte. That is sämst. Kan matchen vara över? Bra, tack. Hatar dig, Brandon. Brandon, fuck. Jag kommer aldrig att tycka om dig. Även om du gör något bra för världen. Du mördade jättemånga av mina Pokémon det här avsnittet. Och jag är jätteledsen för det. Jag vill bara slå till dig. Dowsing machine. That's a dowsing machine. Use it to root around for items that aren't visible. If it senses something nearby, it'll react, see? Truth is, once I started using it, I got pretty hooked on it. It's addicting, but I recommend you give it a try. Careful, though. You won't be able to sneak up on Pokemon while you wear it. I guess I'm off to get started surveying the next area, then. I hope you meet a lot of Pokemon too, Gertlana. Suck my fucking ass. You murdered my Pokemon. Ska vi se.
Oj, han helade alla. Vet jag inte riktigt vilka som dog. Jo, faktiskt så vet jag det. Alla på vänstersidan dog. Och alla på högersidan överlevde. Elektrikern överlevde, va? Hade jag ens ute elektrikern? I'm so confused. Det kan vara så att elektrikern dog. Men jag får gå tillbaka och kolla på avsnittet sen. Så ja, fan, jag kommer väl inte ihåg. Kommer inte ihåg sånt. Nej, förresten. Elektriken fick ju faktiskt en till level efter att jag hade mördat den där stora jäveln. Så den överlevde. Jag ska gå till Pokécentret och lämna de här jävlarna. Jag vill inte möta någon nu, snälla. Jag orkar inte. Bort med dig. Mackan, du är min hjälte. Du klarade vad alla andra inte kunde göra. Tack. Tack, Mackan. Jag skyldig dig en tjänst. Ingen sån tjänst, utan en riktig tjänst. Fan ska vi göra? Vad var det jag tänkte? Just det, repel. Fuck alla Pokémon. Jag vet inte möta honom. Det är bara dumt. Time to go to the Poké Center. So I can släppa av lite döda kroppar. Fy fan. Fy fan för de här jävlarna. Tog jag förresten fiskespöt som var på... vad heter det? Dewford. Jag vet inte om jag tog det. Key items. Nej, det verkar inte som att jag har någon sådan. Så jag kanske åker tillbaka till Dewford. Nej, jag vill inte använda den till repel. Så att jag kan fiska också. För att jag behöver någon fisk. Jag kanske ska fiska på någon ställe där jag inte har fångat någon Pokémon än. Varför tryckte jag på dig, Joyfuck? Jag vill inte snacka med dig. Jag har alla upphelade redan. Organize. Ja, går vi till dödboxen. Och adderar jättemånga. Grutler, du var fin. Du klarade dig jättemånga episoder, men... Ja, du... Det ja. Du dog, helt enkelt. Beautify, du överlevde. Visst överlevde du. Ja, det gjorde du fan. Electrike överlevde. Men du dog. Din jävel. Pikachu, du dog också. Så det här är ni som är kvar nu. Jag hoppas att ni klarar det. Klarar den här brutala världen där man måste slåss för att överleva. Det är tråkigt, men det är sant. Nu ska vi se om båten står kvar så att vi kan åka hem. Har jag ens varit här inne och tagit det Alakazite? Jag tror att jag har gjort det, va? Ja, den glittrar inte här, så jag har tagit den. I took it. Jag vill ha fler Pokémon. Hallå, kan jag få fånga fler? Route 109. Jag tror inte att jag har fångat någon här, va? Så jag kanske ska fiska här sen när jag kommer tillbaka. Om båten är kvar, det vet ju inte jag. Please be kvar. Ja! Bravo. Ahoy, we'll lift anchor any times for you. So tell me, my friend, where are we bound? Head to Dewford. Dewford it is, then. Anchors away. Pico, we're setting sail, my darling. Så, det är bra. Vänta, då kan vi kanske fånga någon här också i Dewford. Eftersom att man fiskar ju från Dewford och sen fiskar man från Route 109. Då har vi ju två Pokémon att fånga. Det känns ju skönt. We have hit land. You is going whenever you sail again. I'm gonna do it. Dewford Town. Jag fångade ingen i Dewford Town, antar jag. Eftersom att den enda jag fångade var i grottan här. Och det är ju i grottan liksom. Jag antar att det heter något annat. Granite Cave. Vänta, så jag skulle kunna stå här och fiska. Sen kan jag gå in i staden och fiska. Sen kan jag åka bort och fiska också. Men just det, jag får inte fånga samma Pokémon. Men vi får se. This is the real fish. Yes, give me the fucking fishing rod. Thanks. Thank you, that's nice.
Want to face the water and then use the rod. Focus your mind. If you get a bite, pull on the rod. Sometimes you can snag something immediately, but with bigger catches, you need to time the pulls on your rod to hold them in. Okej, okay. That's good to know. Jag fiskar härifrån då. Ska vi se om jag kan lägga den som ett select item. Shit. Ska vi se. Old rod. Oj, shit. Register. Så. Register. Use. Ska se om vi får någon fin. Nu ska vi se. Antagligen en Magikarp, men vad förväntar man sig liksom? Åh, en Tentacool. Det kan ju vara bra att ha. Level 5 kanske inte är så bra i för sig. Kuken. Ja. Vi kör ändå, för vi behöver Pokémon. I mean, god damn. Fånga. Kom igen, det är en Pokéball. Jag behöver inte skada dig. Kuk! Okej. För du är ju så jävla lite level, tänker jag. Låg level med det. Vi kanske ska använda en Great Ball då, för att jag pallar inte. Great Ball, kör! Det skulle faktiskt vara ganska nice med en... Va? Det var ännu sämre! Jag fortsätter med Great Ball ändå. Jag skulle faktiskt vilja fånga en Magikarp för att det blir ju ändå en Gyarados sen. Och Gyarados är alltid bra, va? Kom igen nu. Kom igen. Jag vet att du klarar. Bra. En, två, tre och sen sista. Det är bra. Det är bra. Jag skulle vilja kunna skriva ö. Så jag kan döpa den till tönt. Tönten. För att den är en tönt. Jävla fucking tentacool. Bara tror att det är cool. Give a nickname to the tentacool you got. Yes, but what will it be named? Uncool får du heta. För du är fan inte så jävla cool som du säger. Och så drar vi ju såklart... innan vi drar dit så drar vi till det här stället. För det här är ju ett annat ställe. Route 106. Ska vi se om vi kan få någon cooling här. Nej, inte just nu. Ska vi se om det är bättre lycka här. Ja då. Ska vi se vad det blir. Hoppas inte en Tentacool, för den får jag inte fånga igen. Oh, en Magikarp! Eller har jag sagt att jag inte får fånga den igen? Jag kommer fan inte ihåg. Men vi säger så att jag får inte få... Åh, det är level 10 också. Jag får inte fånga Pokémon som jag redan har fångat. För det blir ju tråkigt. Okej, kom igen nu, Great Ball. Jag vet att du klarar det. En, två, tre. Kuk. Fitt. Splash. Okej. Du är kul. Men jag ska träna dig så att du blir en Gyarados. Jag vill bara inte få slut på bollar här nu. Två. Tre. Fyra. Bra. Bra. Bra, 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 bra. Jag vet exakt vad jag ska döpa dig till. Jag vet exakt vad jag ska döpa dig till. Du är så söt, lilla Magikarp. Du är så söt, jättesöt. Hahaha, du är lite söt ibland. Hahaha. Jag ska döpa dig till Magic. För du var magin i mörkret när allt såg jättemörkt ut och alla var döda. Och nu kommer du bara, jag kommer bli en Gyarados och sen äta alla dina motståndare. Jag gillar dig, Magikarp. Eller Magic, som du nu heter. Du är söt. Nu ska vi åka tillbaka till den här staden. Fiska där borta också. Ska vi se om vi kan hitta någonting där. Något coolt. Vänta, jag råkade trycka fel. Slateport. Det är ju dit vi vill åka. So let's go. Let's go. Let's go. Tralla, tralalala. Nu åker vi till Slateport. Yes. Ahoy, we hit land in Slateport. You go on and tell me if and ever if you want to see Legendas. Okej, jag vill faktiskt fånga en Pokémon. Så vi fiskar igen här. Kom igen nu. Ingen Magikarp eller Tentacool. Kom igen nu, håll tummarna. Hold your fucking thumbs. Fuck! Okej. Men vi hade
på 2 av 3 fuckface så fick vi faktiskt några jävlar. Och det är bra. Couldn't get away. Jaha. Okej. Okay. Det var det konstigaste. En Magikarp som håller den kvar. Hur då? Med Splash? Det är det konstigaste. Fortfarande? Okej. Okay. Den här Magikarpen vill helt enkelt dö. Så det är dags att döda dig. Sorry, men du tvingade mig att göra det. Jag vill bara dra liksom. Och du bara släpper mig inte. Så du får väl ligga där och vara död i vattnet. Sorry. Men så är det. Det är hårt. Det är hårt ibland. I nästa avsnitt som kommer på måndag. Så drar vi till nästa stad. Och det blir nice. Så puss på er. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.